Du kan ta det dit med den avklippta visiträn. De som vandrar upp på scenen nu, det är ett av Sveriges grymmaste backband. De heter Spider Dog. De som står och trycker där bakom scenen, det är en av Sveriges bästa rappare med The Chords. Kan vi göra något med dem? Vi är Sveriges fucking reggae-drottningar. Vi är syster Sol och Rosa. Vi har en man i huset som är, han är en legend. Kom igen, han är en legend. Jag vet aldrig om de riktigt har varit i Umeå och spelat ordentligt. De kommer göra det idag. De heter Mofeta och Jerry! Och två personer som inte är här idag som kommer följa med oss på den här fantastiska resan heter Adam Trestad och Dirty Jens. Ge dem lite kärlek också. Vi har lite sida i den 16 december och det här är en hejdåfest för oss. Är ni, vet ni om det? Våra projekt heter Quiet. Tack för att ni har kommit hit. Vi ska köra lite fler. Jag vill bjuda upp en kvinna på scenen som jag heter Cleo förresten. Kan jag också få en applåd? Jag är inte känd när jag spelar. Jag spelar med världens mest fantastiska sångerska. Hon heter Christina Pärö! Oh,
goddess. Can even understand me right, but I'm locked up in my getting right down and do right. It's not for the nobody I can go through, but if I ride, so I ride. And if my crew is so right, and if my inspiration is gone, I'm true. Put it back, I'll take it to another fucking thing. I'm gonna lock my breath and hearts. Quickly, every breath, still gotta know what the fuck is wrong. I wanna go back on this, I'm gonna be.